till kvällens presskonferens här med Skellefteås tränare Bert Robertsson och HVs Ulf Dahlén. Bert, kan du ge oss din synpunkt på matchen? Ja, HV71 kom ju ur startblocken med en rasande fart. Känns som att vi inte var riktigt beredda helt enkelt. Tycker väl att målen som de får i första perioden är relativt slumpartade, men radar upp massor med chanser som de förtjänar också. Vi pratade igenom det här i första periodpausen och tycker ändå att vi växer i matchen. Och matchen har ju lite grann slutspelskaraktär från HV71 sida från början. Och vi hamnar väl där så småningom i matchen där vi börjar jobba på samma nivå. Tyvärr lite för sent. Vi skapar en hel del målchanser. Hade kunnat gjort matchen jämn. HV71 spelar uppoffrande och jobbar hela matchen igenom. Bra målvaktsspel från deras sida också. Så det är inte mycket att säga. Heder till HV71. Vi lär oss en läxa helt enkelt. Matchen vill inte mycket, Ulf? Ja, om man målar upp ett mardrömsscenario så är det väl att få två utvisningar så tidigt som vi får. Men vi kommer ur det med en 1-0-ledning eftersom Krog gör shorthanded mål. Sen tycker jag vi spelar väldigt intensivt och bra. Och får också 2-0 och sen får vi 3-0 i början på andra perioden. Sen byter Skellefteå målvakt och höjer sitt spel lite grann. Men jag tycker vi spelar väldigt bra försvarsspel, håller dem på utsidan. Och de får lite längd i anfallen, men vi täcker skott och vi ligger på rätt sida. Och det är bra försvarsspel, det gör vi i tredje perioden också. Så jag är jättenöjd med matchen. Kul att studsa tillbaka efter senaste matchen mot AIK, då var vi inte nöjda efter, men idag är vi väldigt nöjda. Vi möter ett bra lag och vi kan vinna mot dem och spela bra. Så att, hela laget ska ha cred, jättebra insats. Johan Jonsson kommer spela J20 igår kväll, sitter på bänken, får hoppa in ganska tidigt eftersom Sebastian Strandberg gör illa sig. Och det är kul att se. Vi lämnar på till frågor. Just Svanberg där, någon prognos som han kan bli borta ett tag eller? Nej, fick inte det när jag gick upp hit. Vad säger de annars som sättet ni studsar tillbaka på efter insatsen mot AIK? Vi har spelat bra under en längre period. Vi hade två förluster innan uppehållet, men jag var inte missnöjd med spelet. Varken i Frölunda-matchen eller Färjestad borta. Vi hade en period när vi spelade bra hockey, sen gör vi ingen bra match mot AIK borta. Vi får 2-0 efter första perioden utan att spela bra, och så blir vi lite bekväm. Så att, därför är det bra för självförtroendet att få vinna över ett så pass bra lag som Skellefteå. Du placerade Johan Davidsson på högerkanten och Retto Jason i vänsterkanten. Han åkte så mycket så det kanske såg ut som han var på högerkanten också. Ja, men det var kul, den kedjan var riktigt bra. Fler frågor? Jag har varit med 10 raka torskar i Jönköping nu, tror jag. Varför är det så svårt här med? Tidigare så har vi gjort bra matcher här och förlorat med uddamålet. Idag kommer vi ut lite slätstrukna faktiskt. Vi ska nog kunna vinna här, det tror jag absolut. Men HV71 får ju mycket kraft i den här arenan. Bra stöd av publiken och verkar ju växa här lite grann. Så. Och det gör vi också i vår hemmaarena, så det är inget konstigt med det. Så nej, vi vet vad vi möter för lag och det gäller att vara på tå helt enkelt. Vi lyckas vrida över de här små nyanserna i matchen i våran hemmaarena, och de lyckas här lite grann. Och det är ingen slump, man lite grann ger det där lilla extra för sin hemmapublik många gånger. Och ikväll så fällde det avgörandet tidigt i matchen tycker jag. Och sen fick vi kämpa och kämpa för att liksom växa i matchen. Tidigare har vi kommit hit också med lite sargad trupp. Det kanske har med saken att göra också, att vi kanske då var ännu mer på tå och mer desperata. Idag så saknades den där desperationen. Fler